Ja. Nu ska vi rulla vidare i sammanhanget. Jag trodde du skulle puffa till det, men det gjorde du inte. Men det kanske kommer att göra det nu när vi ska snacka om Saab. För Saab har återigen hamnat i ett mycket kritiskt läge. Saab är akut behov av de 640 miljoner kronor som har utlovats från Kina ju. Mm, och igår hölls ett krismöte i Stockholm med alla inblandade parter. Och det är nu i hög grad en kamp mot klockan. Jan Nylander har kommit in och satt sig här i studion hos oss, vår ekonomikommentator som ju följer Saab så intensivt. Vad var det här för möte igår? Alltså, igår var det ett krismöte där alla inblandade parter var med. Jag hade ju trott att det skulle vara ganska lugn och ro efter att man hade beslutat om den här rekonstruktionen. Men en av mina källor säger att det alltså varit ännu mer turbulens. Vad vi har sett i media, det har bara varit så att säga, en liten del av vad som kommit ut. Det har varit mycket bråk. Igår skulle man rensa luften och precis när man var färdig med den här fina matchen igår, då var man också färdig här i Stockholm på det här mötet. Och nu säger man att nu har man rensat luften, allting ska vara klart. Man har nu sänt ut signaler till återförsäljarna att allting är nu på banan igen. Jag är skeptisk efter att ha följt Saab nu i flera år. Jag vill bara säga att vi får väl se vad som händer. För att grundproblemet är att det finns en av de här fordonstillverkarna som har lovat att 640 miljoner kronor skulle funnits på ett konto den 26 september hos Saab. De pengarna finns inte än. Nu igår så lovar man att de här pengarna skulle komma fram. Men vi får väl se vad som händer. Och det är det här kinesiska Yangmen som skulle betala. Ja. Varför gör de det inte? Ja, alltså, det har varit mycket turbulens de senaste veckorna. Det har varit rubriker i tidningen om att nu så skulle ett annat bolag vara inblandat och skulle köpa Saab. Och sitter man i Kina och läser om att det finns andra intressenter så är man kanske lite försiktig med att betala ut 640 miljoner kronor. Mm. Du menar de har fått konkurrens från andra intressenter? Ja, alltså, det har varit mycket turbulens och man ska kanske inte gå in på alla detaljer i det här. Det har varit, när jag pratade med någon inom Saab så sa de att rekonstruktören hade gått bakom ryggen på dem och de skulle avsätta rekonstruktören. Det var mycket enkelt kan man säga. Det var en riktig såpa med Saab. Och det var allt det där skulle man försöka liksom, få klartecken igår och räta ut. Och vi får väl se vad som händer vid den här. Jag tänker just på rekonstruktionen. Det har varit lite tyst om det. Vad händer egentligen där nu? Vad är det som pågår och vad vet man? Ja, alltså vad som egentligen ska hända är ju att Saab ska nu göras om. Men man ska göra en ny affärsplan för Saab. Rekonstruktören Guy Lofalk ska tillsammans med ledningen i Saab ta och försöka få fram en affärsplan så att Saab ska kunna bli livskraftigt. Vad vet man om hur det går och hur relationen mellan Lofalk och ledningen är? Ja, alltså, den har varit mycket frostig. Alltså, min Saab-källa, eller en av mina Saab-källor har sagt att det var tal om man skulle ta och kontakta tingsrätten i Vänersborg och avsätta Lofalk. Men efter det här mötet igår så säger man att nu så har man rätt ut alla frågetecken och nu så ska man fortsätta framåt. Problemet är bara att det finns så många, många, många frågetecken. Mm, men hur bråttom är det här nu då? Ja, så får inte man pengar de närmaste dagarna, då är det konkurs för Saab. Mm. Och så finns det ett annat frågetecken som är att på fredag, enligt rekonstruktionsplanen, så skulle ett superdepartementet NDRC i Kina, det är alltså en av de viktigaste milstolparna här, då skulle de lämna ett godkännande till att de här två kinesiska biltillverkarna får gå in och rädda Saab. Och nu så kommer signaler från Saab att ja, det kommer nog inget besked på fredag utan att någon gång i nästa vecka. Men kan man ändå klara konkursen då, även om det dröjer till nästa vecka? Ja, så får man bara in pengar, de här pengarna som skulle komma för två veckor sedan, då klarar man konkursen. Och det säger de i alla fall nu från det här mötet. Vi får väl se då återigen hur det blir med den saken. Ja, alltså det har varit ganska många gånger sedan det var en minut i tolv. Mm. Så att det börjar bli tyvärr en följetong där. Jag misstänker att du kommer tillbaks. Tack. Tack.